nu ska jag ta er till ett ställe där många skulle undvika att ta sig klockan nu 11 på kvällen. I alla fall har jag hänga många obekvämliga personer här. Alltså dagtid är det ju inte det. Och här har vi då en sittplats där till vänster här. Och en sittplats till höger. Så här brukar jag gärna åka lite om här för att få sin kvällssömn. Det vill säga bara hoppas på att man tar det på egen risk. Här har någon tydligt beskrivit Jack är en snäll häst. Jag vet inte om det är norsk eller dansk. Kan jag tyda på vad det här är för ställe? För språk. Dansk eller norsk, det får ni avgöra. Så här ser ni. Här är vägen upp till Tötsjön helgområdet. Och håller igen många till. Nu ska vi ta oss nedför området här. Här där har vi lite sittplatser ju på ställen. Här har ni så gärna människor och sov på nattetid här. Och bakom den här området som kanske känns stelt nu. Här är en väldigt dålig skärp. Så upp till när ni såg något. Här har jag kvällsolyset. Om jag vänder på min kamera så har det lilla området som brukar kallas Vare där. Här kanske jag så är det syn när jag ser borta. Där är lilla stället. Här är väldigt ovanligt. Väldigt högst som jag tänkte nu. Här är det en fin spelhästgård. Så det är bara turen på min sida. Här har vi så gärna många. Och så. Så här råder jag då på egen risk ta er hit. För då är det många som tar sig hit. Gärna vara här. Och så. Men hur verkar det vara som gärna följer efter mig här? Så. Här skulle inte råda att vara på kvällstid. Här har bost och en trappgivninger. Så. Jag slutar ju någon förföljande här. Man känner sig aldrig oförföljd här. Just här. Man kan ju också ha känningar bara. För att det har hänt saker här, men jag kan inte veta vad det exakt tydligt vad som har hänt här just här. Här brukar jag gärna på somrarna när jag håller till. Därav att jag upptäcker det här lilla området vid här. För här visste jag att här kan man gå ner till ringvägen, väldigt snabb väg till ringvägen där. Så att genomgången är väldigt snabb. För personer som behöver gå snabbt och enkelt. Det är väldigt en rolig skyltning här. Bevarar Kjöbergspark. Väldigt bra den här faktiskt. Skyltningen. Vi bevarar hela delen. Så heter Kjöbergsparken här. Så här får så tar upp hit lite. Här upp till om ni skulle vilja en ledtrip på kvällstid. Här skulle man liksom haft oss. Här har vi så gärna människor som är fulla på kvällstid. Och här har det inte någon som är rädda för mörker och håller till. Alltså så här. Som kanske är väldigt dåligt här. Nu ska vi ner här. Backen ner. Här kan bil stå. Med tända ljus. Fast ingen sitter i bilen. Och sen. Här är vi tillbaka här igen. På Helgagatan. Så nu hade jag turen. I turen här till att möta upp någon. Vad heter det? Full person. Ett fyllo. Så nu är klockan. Äh,
är 23.05, så det är inte så farligt. Så nu tar vi lite rundan till Hegagatan.